Att göra ett spel är något av det svåraste som finns. Folk lägger ner tusentals timmar, dagar och nätter, svett och tårar för att vi ska få en så bra spelupplevelse som möjligt. De här människorna är redo att offra allt för den ädla konsten av spelskapande. Och vissa av dem, de misslyckas totalt. Därför ska jag idag testa de sämsta spelen som någonsin gjorts. Emil tester do like a spill. Det första spelet jag ska testa heter Zookeeper Simulator. Jag har aldrig spelat det här spelet förut. Ooh, choose a character. Det blir pingvin. Okej, det verkar som det finns en zookeeper som har lite olika uppdrag. Men jag har ett väldigt tydligt uppdrag också. Kill the zookeeper. Okej, vad kan jag göra då som... Åh, jävlar! Shit. Det här är fan en av de mest verklighetstrogna simulationerna jag någonsin kört. Vad är det här? Jag har en jävla handgranat. Are you the zookeeper? Oh, jävlar! Åh oh, nej! Giraffen! Fuck. Giraffen? Åh gud, jag trodde han var död. Okay. Nej, förlåt giraffen! Giraffen! Han är döende. Fuck you, elephant! Zookeeper Smith, en clean elephant, är 10 av 10. Han är för fan... Han håller ju för fan på att bli klar. Jag måste öka takten lite. Var fan är han någonstans? Vänta, clean aquariums. Aquarium? Där är han ju! Vart är han? Vart är han? Har du gjort en zookeeper? Nej! Fuck you! Nej, vart tog jag vägen? Vart tog jag vägen? Han sprängde min bil! Och granat! Granada! Är det här en sån här... Nej! Fuck! Okej, jag kommer inte ge upp så enkelt. Jag kommer köra igen. Nu jäklar, nu ska jag inte hålla på... Nu ska jag inte hålla på att fucka omkring. Vad är det här? Varför ligger det en liten pojke här? Zookeeper! I see you! Nej, fan! Jag kanske kan slå honom. Kom igen då! Nej, han tasar nu, vad fan! Han kan ju för fan inte tasa en av aporna. Är han inte helt störd, eller? Yes, jag skadar lite! Okej, okay, han får inte upptäcka mig. Åh, kolla! Kolla! Okej, okay, jag får inte bli distraherad nu. Även om det var jävligt coolt. Ja! Ägd! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Nej! Fan, det här spelet är jävla omöjligt alltså. Ooh, Jurassic Mode. Nej, men vad fan? Han plockade upp... Hur fan ska jag kunna döda honom när han är så stark? Att han kan plocka upp en hel jävla dinosaurie. Han behöver... Granada! Nej, men vad helvetes jävla piss alltså. Tänk att då... Vad fan är det här? I guess att det är så här det skulle se ut om en T-Rex körde en bil. No! Men vad fan? Oj. Oj, jag åt honom. Kan jag äta honom igen? Yes! Era! Dö! Aj! Ah! Det här spelet är ju för fan buggat. Det här spelet är fan det sämsta spelet någonsin spelat. Dags för spel nummer 2! Vi ska spela spel nummer 2. I am bread! Bagel race. Okej. Vänta, vad händer? Stopp. Okej, okay, jag har det här. Jag är fan fast as fuck, bagel. Inte mot kanten, bagel! Nej. Klarar det? Okej, okay, så. Kom igen. Var en duktig bagel. Bra bagel! Bagel! Okej, jag börjar get the hang of this. Undrar om jag slår rekord nu. Det här måste typ vara rekord. Det här är antagligen det snabbaste någon har gjort där. Vart ska jag ens? Okej, jag åker rätt. Jävlar! Jag klättrar ju för fan på väggen. Jag är ju fan Spider-Man Bagel. Spider-Bagel! Screen recorder där och lägg upp på YouTube. Det där kommer fan få miljontals visningar. Jävlar! Har ni någonsin sett en bagel klättra på väggen så här förut, eller? Nej, det är för att ni inte tittar tillräckligt noga. Ni låter livet passera medan ni väntar. Livet handlar inte om att stormen ska passera. Det handlar om att lära sig dansa i regnet. Kom igen. Jaha, jag kan röra mig utan att ta tag. Men vad fan, varför har ingen sagt någonting? Jag måste ju inte hålla fast i någonting. Jag kan ju bara... Bara vara en bagel! Och jag kan ändra kameravinkel. Varför har ingen sagt någonting? Och här har jag åkt runt som en jävla idiot. Bagel! Jadå! Kom igen, bagel! Jadå! Jadå! Jag klarade det! Rekord! Va? Nu ska jag med spel, let's build number 2. Waiting for the bus simulator 2014. Okej. Okay. Waiting for the bus. Ja, där ser det ut som att den kommer ju.
Den är inte snabb alltså. Finns det annat kan jag? Kan jag gå omkring? Kan jag sätta mig ner? Kan jag göra någonting förutom att vänta på bussen? Alltså jag antar att det där är bussen där borta. Men är den på väg? Jag kanske hinner ta lite kaffe innan bussen är här. Vad gör Emil för någonting? Vad är det här? Det går ju inte att styra. Man gör ju ingenting. Nej, men det kommer någonting. Eller? Ja, det här säger ju. Ja. Lite närmare kanske den är ändå. Låten är slut. Vad händer nu? Men vad fan! Ja, dags för nästa spel. Det här spelet går alltså ut på att man ska simulera hur det är att vara en mor som tar hand om sitt härliga barn. Jag tänker att jag ska testa en först och så kan man köra någonting som kallas training mode. Här verkar det alltså som att jag ska ge mitt barn lite mat. Och kan han väl ha en napp? Var är den då? Kan det vara här? Men ja! Vad irriterande han är. Vad är den då? Här finns det ju för fan ingen nappflaska. Det finns ju för fan ingen nappflaska. Ja, där är den. Ja, nice. Okej, jag måste tvätta min vattenflaska. Jag kanske kan göra det här. Vatten. Nice. Och jäklar, det blir ren. Okej, och sen så antar jag att här är någon sorts välling typ då, eller? Är det här en vällingkokare? Okej, det jag behöver göra nästa är att jag behöver få in det här pulvret i min välling här. Nej, åh! Helvete! Det gick ju så bra! Vart tog den vägen? Okej, bort med den. Vart tog den vägen? Fastnade den? Sparkade in den in under? Vart fan tog vällingflaskan vägen? Det finns bara en sak jag kan göra. Det är att starta om. Nu vet jag att jag ska. Speedrun. På med vattnet. Fram med vällingflaskan. Washy, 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 washy. Bara bing, bara boom. No problem. Nej! Okej, jag tvättar den och jag ställer den på bänken. Nej! Jag plockar upp den igen. Jag tar lite vatten. Ställer den på bänken. Ja då! Okej, nu måste jag ha i min lilla mixture här. Oj, blev lite stökigt. Mamma blev lite upprörd. Det gör ingenting. Jag fyller den här igen. Ställer den på bänken. Jag antar att det är i nu. Får se en rejäl portion välling. You're fan best mother in the world. Här får du min älskade son. Success! Eller? Ser du vad lycklig ni är? Jag lägger tillbaka honom. Det där var fan det obehagligaste jag sett i hela mitt liv. Nu vill han ha nappen. Vad är den då? Ja, där. Så. Bra. Smutsig. Tvättar. Det här är ett lifehack som jag har i mitt liv. Ha alltid på kranen. För då behöver du aldrig sätta på den. Och så sparar du tid. Lifehack. Jag klarar det! Jag tror nog att jag är redo för en riktig utmaning. Det här var ju bara training. Nu ska jag visa hur det går till. Earthquake? Ja, varför inte? Hur svårt kan det vara liksom? Okej, han vill ha sin anka. Han vill ha anka. Vart är anka? Jävlar! Det är för fan en jordbävning! Anka, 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 anka. Varför ligger tandborsten i? Vart fan är ankan någonstans? Den borde ju vara här i badrummet. Vart är ankan? Men ja, ta det lugnt. Vart är den då? Hallå? Han vill ha ankan. Nej, okej. Barn, han yrar. Han vill ha någonting som inte finns. Vart är den då? Vart är ankan? Det här spelet kan fan seriöst tro att... Åh, det här rummet har inte varit. Vänta. Där är ju ankan! Jag har med all min intelligens räknat ut vad ankan är. Den är ju i rummet som jag aldrig gick in i. Såklart. Anka. Anka. Där. Anka. Är det rätt färg? Nej. För helvete. Vill han inte ens ha ankan? Jävla idiotbarn. Där ja. Nu. Här har du. Yes. Lycklig. Vad vill du? Jaha. En napp. Fan vad nappen då. Det var ju för fan nappar överallt här alldeles nyss. Jag måste äta någonting. Äter lite sådär, bara bing, bara boom. Där är nappen. Ge den till mig. Nice, så. Är den smutsig? Ja. Okej, jag måste gå på toa också. Okej, jag springer in med nappen till han. Så, napp, så, bara bing, bara boom. Kom igen, toaletten! Så. Usch. Spola. Okej, vad vill han? Blöja. Okej, blöja har jag här. Men jag antar att jag måste kanske ta bort den gamla blöjan. Så, vart gör jag det? I badrummet kanske? Så, lägger ner den på marken. Så, och så bort med den. Okej, jag lägger dig här. Nej, inte där. Så, spring. Jag lägger dig där såklart.
Där, blöja. Nej! Fan också, jag trodde verkligen jag skulle klara det. Tack för att ni kollade på den här videon. Om ni vet några ännu sämre spel än det här, så får ni jättegärna skriva dem i kommentarerna, så ska jag se om jag kan köra dem någon gång i framtiden. Gummintiot, brunnamweren.